Tack så mycket. Vilken härlig intro. Det får man se hur vad kul att vara här. Och tack för de fina orden. Väldigt trevligt att få komma hit och se så många av er. Jag tänkte berätta lite kort om, ni ser på slidesen här, lite hur man hustlar event. Och nu vet jag att hustling är ett fult ord, men man använder ordet hustling i sitt bästa bemärkelse, att man liksom är lite fiffig och hittar smarta vägar framåt för att liksom lyckas på att man åker på olika events och gör business. Och lite som Annika säger så är det väldigt många starter som åker på events utan att tänka på businessen kanske först. Och då kan man ju fundera på hur man gör det på ett smart sätt. Och det tänkte jag gå igenom idag. Och då tittar vi lite så här event-ekosystemet och egentligen hur man liksom gör smart business på events. Och hur man skapar liksom sälj och relationer. Jag tänkte köra en kort intro. Och sen så tänkte jag dra lite kort om skillnaden på events och trade shows. Hur många vet vad skillnaden på events och trade shows är? Upp med hand. Ja, bra. Då är det någon. Ja, bra. Och sen så tänkte jag prata lite om man ska åka på de här stora eventsen så behöver man göra affärer. Och det är ju asviktigt för oss alla. Och då tänkte jag att vi skulle liksom titta lite på liksom vilka är det som man kan sälja till, vilka är köpare och partners. Och så försöka applicera det först ett globalt perspektiv och sen lite mer lokalt. Och sen så tänkte jag att vi skulle kolla på liksom venture, om man ska sälja. Det är också någonting man åker till events för att sälja till riskkapitalister. Sälja in sig till riskkapitalister för att få massor med pengar för att liksom kunna bygga sin business. Och de här är de man så försöker sälja till när man åker på events. Och då tänkte jag att vi skulle gå igenom det och titta lite på det och sätta det i ett svenskt perspektiv. Och sen så tyckte jag också att big corporates är någon som vi alla vill sälja till. Vi ska sälja till de som har de största logosarna. Och då pratar vi lite om corporate innovation ecosystems. Och så går vi igenom och kollar lite hur det fungerar. Och sen så lägger jag med lite av som heter tips and tricks för Annika. Och då har jag liksom lite mer så här tips and tricks på hur man hustlar och gör business på de här eventsen. Och så tror jag vi stoppar där för tiden är lite så. Men först måste jag berätta lite vad jag gör. Jag har lite olika jobb. Men ett av mina viktigaste jobb som jag ser det är att jag åker runt på många events och försöker jag sälja in andra. Och då har jag det som jag gjort det egentligen sedan 2004. Och då har jag åkt runt på de här eventsen. Jag har en årlig kalender. Vi kör något som heter SLUSH den här veckan. Och så om några veckor till här blir det något som heter LeWeb i Paris. Som är ett internet-event. Och sen så januari har vi något som heter CES i Las Vegas. Och sen så Mobile World Congress och sen South by Southwest. Och sen är det India Telecom och sen är det Sydostasien. Och så är det andra events över året. Och det här gör jag på ungefär en och en halv dag i veckan. Och så de andra delarna har jag lite andra jobb. Och det är ganska kul. Men då får man åka på de här grejerna. Och det är riktigt kul att åka på de här eventsen. Det är India Telecom. Och sen är det South by Southwest. Och sen är lyxstorbilen är på CES. Och den här andra bilden är från Kuala Lumpur när jag pratade på ett event i KL, ett stort köpcentra. Och där tänkte jag bara på att man ska nämna någonting kring den bilden. Killen längst till höger heter Mattias med den gula slipsen. Han är svensk, Svenne. Sålde sitt bolag till Apple som heter C3SAT och fick skitmycket pengar. Superduktig kille. Killen längst till höger, han som är så här, lite kal, han som är kal frilla, eller vad ska jag säga. Han var med på eventet och snackade. Och det var en enda entreprenören som jag visste i rummet. Så jag stod och krädde honom lite från scen. Och sa, du är en sån här mäktig person, liksom. Vi behöver fler entreprenörer. Och han var skitglad. Så han kom upp efter och var så här superglad och tackade mig för att jag hade liksom creddat honom under den här presentationen. Och det var den enda jag visste vem det var. Att han var en entreprenör. Och så kom han upp och tackade mig efteråt. Och så veckan efter, och så kom alla upp och tog kort på honom också så här efteråt. Frågade jag, fan shit, han är ju entreprenör på riktigt. Han är så här känd entreprenör. Och veckan efter så var jag i New York med min fru på semester. Och det visade sig att den här entreprenören hade egna affärer. Och hade, det står så här Jimmy Choo och han säljer skor och kläder och är så här superkänd. Så ibland ska man liksom, man kan vara snäll mot människor. Och jag var helt snäll mot den här killen för jag tänkte att jag ska schysst mot den här malaysiska entreprenören. Han har säkert gjort något bra och det hade han gjort. Och det kan hända. Så man ska aldrig liksom ta någonting för vad det är. Utan man ska liksom bara tänka att det kan liksom vara en bra grej. Och om man åker på alla de här eventsen så har man så här mina eventbadger. Jag är ganska stolt över det. Men jag har liksom 7 kilo eventbadger. Finns det någon här inne som slår mig på eventbadger? Jag har 7 kilo. Det är bara att åka och mäta hur många ni har och börja spara dem. Så här stolt är jag när jag får visa upp mina badger. Och då, när man går på de eventen så får man massor med visitkort. Och har man så här typ 35 000 visitkort, det är helt omöjligt att leverera på dem. Och då har jag tänkt så här, fan shit, jag måste ha en ny modell för att leverera på de här för att hålla det aktivt. Och då försöker jag leverera mina kontakter till andra människor. Och det är faktiskt ett sätt för mig själv att hålla mitt nätverk vid liv. Och då har jag gjort det till min liksom, lilla grej. Så jag brukar skjuta iväg så här 2 grejer per dag. På något sätt får man bra karma och sen så får man jävligt bra effekt av det. Och det leder till skitmycket bra grejer för mig själv utan att jag ens kan liksom ana det. Så det är lite kort om mig själv. En slags intro. Och sen tänkte jag att vi skulle prata om events och trade shows. Skillnaden på events och trade shows. Och då är det så här, jag har gjort en liten fin matris för det. Startup events, SLUSH, Pioneers, Seedcamp, TechCrunch eller Web Summit.
Och sen har vi så här nya, det är company events. Och det gör ju alla de här stora bolagen, SAP, Apple, Google, Salesforce, Amazon. De kör sina egna events. Och sen har vi en annan typ av event som heter då vertikala events. Så här liksom toy fair eller book fair. Eller någonting som är väldigt, väldigt nischat. Eller film fair eller film clubs maker, you know. Eller kommunteknik om man nu ska sälja lite. Liksom. Så det finns liksom olika typer av events. MVNO, det är liksom en mycket, mycket liten del av mobilbranschen. Mobile Virtual Network Operator som är en del av den stora mobilbranschen. Och sen har vi det magiskt fantastiska som heter trade shows. Och det är då CES i Las Vegas i januari som är liksom stort och schysst och hur bra som helst. 160 000 personer som samlas och ska göra affärer. Inte det härligt? Dit vill vi alla åka. Det är där det händer. IFA är den europeiska motsvarigheten av CES. Och sen så har vi det som heter Mobile World Congress. Det är också så här 90 000 personer i det här mobilträsket som träffas. 800 mobiloperatörer och alla som vill sälja till dem globalt. Tror ni det är svårt att träffa de här 800 mobiloperatörerna i mitten av den här cirkeln och 90 000 andra människor som vill försöka sälja till dem? Det är ju skitsvårt. Men det är ett viktigt event. Och då tänkte jag så här, utifrån ett startup-perspektiv, hur kan man klassifiera de här eventen? Och då har du liksom så här, VC och änglar på startup-events. Ja, det är ju, de är gjorda för startups och VCs och änglar. Så det är ju skitmånga sådana där. På company events är det någon av det, det finns inte alls. Och på vertikala eventen är det ingen alls heller. Och på trade shows, ja visst, då finns det ju VC och änglar. Men det är kanske lite mer de här M&A-folket, de som ska köpa, hjälpa de här stora aktörerna att köpa de mindre bolagen, de är där i mycket högre utsträckning. Så M&A-folket är mycket mer på trade shows än på startup-event. Och media då? Tittar man på det, startup-event, SLUSH förra veckan, jag tror det var kanske så här 500 journalister. Vad tror du, Johan? Kan det stämma? Något sånt? Ja. Tittar man på de här trade showsen så är det mycket, mycket mer. Jag kommer nämna lite kort på nästa bild. Och kunder. Det är i alla fall stora skillnader. På trade shows finns det massor med kunder. Och det finns inga kunder på de här startup-eventen. Och då är det liksom en stor skillnad på de här eventen. Och jag tror man kan liksom tänka lite från det här perspektivet så kommer alla ni göra mycket mer affärer. Och det är skitviktigt. Close man gör business och blir alla glada och pigga. Så det behöver vi göra. Och då tog jag med en liten slide. Så här. Jag brukar alltid gå och hustla de här eventen. Så jag brukar alltid skaffa alla så här medialister. För det är någonting som så här, andra människor brukar lura av startups en massa pengar för att göra. Och då fixar jag dem gratis. Så är det någon som behöver mediekontakt så fixar man det här gratis. Och det gäller att hustla fram de här listorna. Och då ser de ut så här. Jag har faktiskt tagit listorna. Tittar man på MVC så står det 1380. Det betyder att det är 1380 journalister och analytiker på de här eventsen. Och då är de där. Och då kan man försöka komma åt dem också för att försöka göra lite business. Åker man till CES då är det 3640 journalister och analytiker som går dit och försöker hitta liksom PR och nyheter och stuff. Sen är det också 20 000 produktreleaser under det här eventet, så det är ganska svårt att nå igenom. Så då kanske man ska tänka sig, det kanske inte är så smart om jag inte har världens största budget att releasa mina grejer under det här eventet, med tanke på att några av de andra har väl lite mera miljardbudget än jag har för mina aktiviteter. Då kommer inte jag synas, även om jag är bra på att skrika. Så ser det ut, och då måste man hassla till sig de här listorna. Och då kan man göra det, antingen kan man gå på en PR-agent så kan man pröjsa dem, så här 50-100 000 för att få det, eller så kan man liksom försöka komma vidare några andra sätt att göra det. Jag brukar bli kompis med PR-agenter. Och sen med tanke på att jag inte säljer någonting så är jag så här ofarlig. Och då kan jag få dem här ändå utan att det kostar någonting. Och sen brukar jag dela med mig dem till alla bolag som har dem. Så blir det så här. Så sabbar vi lite det här systemet. Men det är ett ganska bra sätt. Men det är bra att åka fram till dem. Åker man till de här eventen så är det ganska bra att tänka att liksom, de här listorna finns. Ja, då måste jag försöka fixa dem. Och sen är det också att många startups tänker så här. Oh, men shit, nu har jag fått en artikel i TechCrunch. Nu är jag hemma. Så jobbar man ju inte med PR, utan då måste man börja så här liksom bygga ditt story, du måste bygga din så här value proposition, du måste bygga din liksom thought leadership, någonting unikt, och så måste du gå på analytikerna och sen måste du gå på nästa steg och sen så kommer du till media och sen så blir du välkänd. Och så har du någon kontinuitet att synas i press än det här att jag har fått en big liksom break. Det kommer bara leda till en big break och sen kanske inte händer så mycket mer. Så man måste ha någon slags liksom framförhållning kring det. Det var lite skillnad om events. Sen tittar vi på strategiska köpare eller partners. Vem kan vara fiffig och liksom försöka göra affärer med? Och jag älskar såna här charts. Nu är det skitliten bild här. Men liksom den här kan ni få efteråt för ni som vill ha den. Och det är då något som heter Lumascapes. Och de har du delat upp världen i fyra delar. Ett heter liksom Network and Commerce, Technology, Marketing och Media. Och här ligger liksom skitmycket såna här stora och bra bolag som kan liksom göra affärer eller liksom köpa andra bolag. Så jag tycker man ska ha den här kartan. När man åker på ett event, då ska man ta fram den här kartan. Så man tänker så här, shit, vilka ska jag försöka träffa nu och göra business med? Och vissa bolag är så här smarta som de gör det. Så vissa gör det här. Och då vissa försöker liksom få till det här. Och då tänker jag så här, om man gör så här då, att vi gör ett experiment. Vi tar den här kartan och så försöker vi liksom applicera den på så här svenska exits. Liksom, de som har gjort affärer liksom, eller sålt sina bolag. Eller har gjort affärer. Partnerskap eller exit.
Och då har jag lagt upp nu här. Jag har lagt upp dig, Johan. Du är med. Rutiga skjortan. Som ett exempel. Och då ser det ut så här. Så tittar ni. Det finns liksom massor med svensk business på den här kartan. Apple har köpt 3 bolag. Algotrim, C3Sats, Polar Rose. Vi tar Microsoft har köpt Skype och Mojang. Vi tar liksom Ericsson har till och med gjort lite affärer med Mobion. Nokia har köpt Trolltech och Scalado. Och Schibsted har köpt Compriser-blocket. Och sen är det några som har varit ultrasmarta av de här. Det är de som inte har sålt sina bolag. Det är ju förstås smart att sälja, man tjänar skitmycket pengar. Så det är ingenting. De andra är säkert hur smart som helst. Men tittar man på Neonode som står här uppe i ena hörnan. Ja, då har de gjort en deal med Texas Instruments som betyder att Texas Instruments bygger upp en lösning med deras teknik. Och så går Texas Instruments ut och säljer den här med alla sina 5000 säljare globalt. Snacka om det här lilla svenska företaget som är noterat på Nasdaq. Kommer de få säljhjälp om de får till den här dealen? Ja, det kommer de få. Och vad träffar de Texas Instruments? Ja, de träffar de på det här som heter CES. Var det bra för dem att vara där? Ja, det var skitbra för dem att vara där. Och de fick skitmycket business och deras börskursen gick upp med kanske 30%. Det är riktigt bra för oss alla. Sådana grejer behöver vi. Sen har jag lagt till Fishbrain här. Och det var Johan. Jag tror Johan, gjorde inte du en affär med Discovery? På ett sådant här stort event. Och Johan lyckades göra det. Jag kommer inte ihåg var det var. Det var någonstans i London. San Francisco. Ja, Johan åkte dit. Och då sålde han inte bolaget. Han sålde liksom in sig till dem. Gjorde en partnerskap så han fixade synlighet och branding och lilla Fishbrain blir liksom stora Fishbrain liksom. Det är skitsmart. Då kan du gå på Johan sen och fråga, hur gjorde du Johan? Jag vill lära mig. Det här var ju skitsmart. Så det här är ett exempel liksom på att visa att det går liksom att man kan ha de här kartorna och man kan göra en sån strategisk eventbearbetning när man ska åka på stora shows. Och så tänkte jag så här, jag var ju på SLUSH förra veckan. Var några av de här bolagen där och letade innovationer? Ja, det var de. Några stycken. Så mappar jag här till SLUSH. Så de här med röda cirklarna som vi inte ser nu, men Apple, Nokia, LG, Deutsche Telekom, Samsung, Rakuten, Yandex, Bonnier, Schibsted och några fler var där för att leta, startas att jobba med. Så det vet man liksom, även om de inte står i någon agenda så är de där. Och då vet jag att den här kartan kan jag liksom mappa mot det här eventet så kan jag försöka hitta dem jag vill göra affärer med. Och det är det viktigaste vi kan göra, för det lyfter ju all business. Mer affärer så blir alla glada. Så ser det ut på SLUSH. Och så tänkte jag vårt svenska lilla ekosystem. Hur ser det ut då? Ja, men då är det egentligen bara att ta de här Nordic Big Corporates. Och så lägga ut dem och säga, det här är de jag vill göra affärer med. Det är de som har mest pengar. Det här jag ska liksom försöka sätta min business. Och sen har man alla de här tillväxtstjärnorna som Spotify, King och Skype. Och de, här. Och de gör ju också affärer, de köper ju också bolag. Vill också göra business. Så att det är ett litet sätt att liksom försöka göra de här kartorna och mappa ut. Liksom, varför åker jag till ett event och vad vill jag få ut av det? Och hur hittar jag de här kunderna jag åker där? Och så är det många som jagar riskkapital. Är det någon här inne som jagar riskkapital idag? Ja, några stycken. Vad härligt. Det är ju trixigt. Då har jag en annan liten chart som jag har tittat på den andra. Det är faktiskt en Lumascape till. Och det är för ett annat typ av riskkapital. Så tänker man så här, shit vad många logos det här var. Det här blir ju jättesvårt för mig själv att förstå. Liksom. Och så tänkte jag, men ta den här och så försöker vi göra om den liksom, på ett annat format till lite så här svenskt. Om vi lägger på Sverige på det här. Och lägger vi på Sverige på det här, då får vi upp vår egen lilla ekosystem kring venture. Och då är det här är en draft. Så den är inte rätt och det är jag som har gjort den. Så det kan vara hur många fel som helst. Jag vill bara säga det, den kan vara jättefel. Men ni får gärna titta på den och ta den till vad det är och kanske göra den vidare och förfina den. Men då finns det liksom de här crowdfunding. Vi har lite superänglar och inkubatorer. Vi har venture debt, vi har tillväxtkapital, vi har secondaries och vi har private equity och buyout. Och vi har limited partners och så har vi lite olika venture-delar kring det här. Vi har corporate venture, vi har privat venture och vi har offentlig venture. Och vi har liksom även det här liksom alla utländska fonder som är här och letar kapital. Och alla de här så behöver man titta på liksom investeringar i early stage. Vad ligger de i för sin fond? Och så är det massor med andra parametrar man behöver tänka på. Men jag tror det är en ganska bra bild att tänka liksom, hur funkar det här spelet? Man måste alltid lära sig spelet i den bransch man är. Och det är så tittar man på den här limited partners som Skandia. Så är Skandia en sån här superstjärnor och investerar i venture. Så de har investerat kanske 20 miljarder i venturebolag över världen. Och då är det de som är topp på det fortsatt. Sen har du liksom venturebolagen under och sen har du England. Och sen har du liksom... Så det är liksom bra att ha lite förståelse för hur det här ser ut. Och applicerar det här med venture på någon slags eventtänk. Och så tar vi då SLUSH till exempel. Som då ytterligare en vi var ganska aktuellt förra veckan. Ja, då är det liksom vad är det, 2500 bolag. 750 investorer. Och så ser eventet ut. Och då är det liksom riktigt svårt att få till det här mötet. Nu stod det att det var 7000 förbokade möten. Men det enda man kan konstatera är liksom att man kommer till det här eventet. Det här matchmaking-systemet som du har, det funkar inte. Det är liksom out of order. Och nu tänker jag att de här 2500 bolagen mejlar de här 700 VCs och änglar
och försöker få till möten, då funkar inte riktigt det. Då kan du inte skicka in det i det systemet. Då, som ängel så får du kanske 600-700 mejl. Om du får 600-700 mejl extra på en dag eller två, då orkar inte du liksom ta till det här mejlen. Alltså blir det liksom, den här matchmaking inte riktigt funkar. Då får man fundera på, hur gör man då? Vad kan jag göra för att liksom göra bättre business här? Förra året var ett bolag som köpte ett investerarpass. Och det var skitsmart. För då fick det här lilla bolaget gå in och vara på insidan bland investerarna. Det är en rött band där investerarna är. Och sen så får bolaget vara utanför och så får de komma in på sitt möte. Men då köpte de ett investerarpass. Det kostade 200 euro extra. Det var ju supersmart. I år gjorde de det extra svårt, så det gick inte att göra det riktigt. Så du kunde inte riktigt, för de ville inte ha entreprenörer som köpte investerarpass för att komma in och liksom köpa sig in. Men det var skitsmart. Det sätt som jag gör det på, det är, du hookar den på LinkedIn, Twitter och mailintros och whatever works. Men sen tror jag att man också ska tänka, många går ju på de här bara helt så här besinningslöst och bara försöker pitcha. Det kan vara bra att försöka kolla liksom, vad har de för portfölj, vad har de för intresse, vad har de någonting som matchar det jag säljer och är intresserad av. Vi riggade en grej på Slush och då tänkte jag så här, istället för att liksom, bolag ska stå här utan och träffa VCs och de här VCs ska stå här utan och träffa bolag, så säger, då fixar vi det. Så veckan innan så drog jag ihop ett möte och då försökte vi slå sönder det systemet. Och så lovade vi 14 investerare och typ 30 bolag. Och så fick vi ihop 28 investerare och 50 bolag och då blev alla skitnöjda. Och så är det en bra leverans. Och sånt kan man göra då liksom utanför systemet om man ska tänka på något som funkar. Sen om man googlar den här typen av event lite mer så konstaterar man att, liksom att EBAN, det är European Business Angel Network, de har ett event next doors. Och där är troligen liksom merparten av de här investerarna som är änglar. De är ju i ett annat rum här bredvid. Och där är ingen sån här matchmaking-kö. Där är det helt öppet att gå in och pitcha. Och det är kanske där man ska gå in och pitcha om man ska ha ängelkapital. Så det gäller att tok-googla de här eventsen och verkligen förstå liksom vilka är som är här och vad är deras syfte och vad gör de här och hur ska jag liksom komma in i det här systemet. Men EBAN hade alla änglar, så där fanns det liksom alla de här som tänka på, som man skulle kunna titta på. Jag har en slide som heter Corporate Innovation, det som jag kallar så här Innovation Panic. Alla stora bolag har så här innovationspanik idag. Det är därför de liksom börjar slänga ut massor med pengar på startups. För man vet inte riktigt hur man ska förhålla sig till det här fenomenet. Men man vet att det händer massor med saker och man vet att det är en stor disruption. Och att alla de här nya bolagen börjar liksom äta deras business. Och det är man som storbolag så här skiträdd och tänker så här, vad ska vi göra? Och ibland gör man saker liksom för att man verkligen vill något och ibland gör man bara saker för att det ska synas. Och det måste man också som startup tänka på liksom och förstå hur är det här ett riktigt initiativ eller är det bara någonting de gör för shows? Och då har alla de här stora bolagen, de större bolagen, startat det som heter Corporate Accelerators. Och då har det liksom, till och med Shell har en sån här Shell Game Changer. Så Nike Accelerator, Samsung Open Innovation. Distill Venture i de här Diageo, den här stora sprittillverkan som säger vi måste ju också ha en sån här venture-låda. Liksom. Vi måste också hantera de här småbolagen. Alla har det. Disney, Telefonica, Coca-Cola. Liksom. Och då börjar det bli lite desperat när till och med Coca-Cola sätter upp en accelerator incubator. Man känner sig, vad ska de hitta för något spännande där? I don't know. Och sen så har alla sina corporate venture arms. Och de investerar i bra bolag. Så det är också ett sätt att vända sig till någon om man ska in på storbolag. Och de gör ganska bra business idag. Och sen har de sina innovation labs. Och till exempel AT&T, de har sitt AT&T Foundry. Och de jobbar, deras syfte är att hitta ny innovation. Men med tanke på att de är ett sådant stort och segt bolag så jobbar det här lilla Foundryt med en enda uppgift. Det är att slussa in så här bra idéer in i den här stora kolossen som heter AT&T. Så det är ett ganska bra ställe att liksom komma in på för vissa. Och ibland funkar det inte alls. Så summerar man de här delarna så finns det liksom det som heter Corporate Tech Scouts. Och det är människor som är ute runt hela världen i syfte att hitta de här nya teknikbolagen att samarbeta med för Samsung eller för LG eller för Sony eller för vem det nu är. Så finns det Tech Scouts på alla events. Och sen så har du Corporate Venture och Corporate Venture-gänget är också på alla events. Och de vill investera i bolag. Och sen har de här liksom Corporate Innovation Labs eller vad man ska kalla det för. Och de finns också på alla events och de vill gulla lite med bolagen och försöka hitta något annat form av samarbete. Och sen har alla större bolag en corporate M&A-sida. Och sen vissa har en accelerator. Och fördelen för en startup är att det finns liksom fem olika ingångar på de här stora bolagen man ska gå via det här innovationsträsket. Så att det är lika bra att gå på alla kanter för de pratar inte med varandra. Så ska ni gå på bred front. Och så kan man tänka sig att den här matrisen kan man sätta på vilket event som helst. För alla de här olika människorna, de här olika egenskaperna är där. Och de kan ni göra business med. Och sen så har jag lite kort tips and tricks. Om man tänker då att man ska gå ut och mingla.
Och så sa Annika, vad gör du när du minglar? Så jag har lite så här mingeltips. Och mingeltipsen då, det är egentligen när du går till ett rum och så är det första gången du kommer dit, måste du liksom underhålla dina kontakter som du inte har träffat på länge. Och det är liksom basics. Men du ska inte hänga med dem hela dagen. Du måste liksom work the floor på ett smart sätt. Och så tar det som en utmaning att träffa nya människor. Jag brukar alltid försöka träffa lite nya människor ute på de här grejerna. Och sen håll det kort och så försöker du komma runt hela rummet. Då har du träffat skitmycket nya människor. Och sen är det också bra att liksom planera lite hur du rör dig i rummet. Liksom. Ha någon slags Hawkeye. Och så tänker du att den där borta vill jag träffa den personen. Och så ska jag köra dit och då går jag runt. Och så har jag ett litet fiffigt sätt ut för hur man ska gå och göra det här. Och ibland är det bra också att röra sig i par. Liksom. Och då går du med en kompis och så går ni in i det här nät. Och så säger ni, fan nu ska vi, we're gonna network the shit out of this room. Och så går ni i ett par och så kommer ni dit. Och så måste du, då måste du ha en bra kompis, då får du inte en dålig kompis. Och det måste vara någon som förstår hur det här funkar. Och då går du och så håller du handen, eller du behöver inte hålla handen, det kan gå lite tillsammans. Men du kan hålla handen, om du vill hålla handen är det okej. Det funkar inte i Finland, för de tycker vi är liksom så här, lite annorlunda där. Men på andra ställen funkar det. Och så gäller det liksom att, då går ni i motsatta rum. Och sen kan du säga så här, shit, du måste träffa en skitintressant person som är här borta. Och så kommer den personen, vad fan känner han, är skitintressant här borta. Så tar du med din person och så dumpar den hos din kompis. Och då måste det här förutsätta att du har en jävligt bra person du tar och dumpar sin kompis. Annars kommer din kompis hata dig. För du har dumpat över någon som ska stå och hänga med på det här eventet. När man vill träffa någon som man vill ha någon nytta av. Liksom. Så gäller att man har någon som man minglar med som förstår det här mingeltrixet. Liksom. Men det är skitbra. Det är ett bra sätt att fundera på det. Liksom. Och sen eventprepp. Om ni åker på events så får ni självklart ringa mig. Och jag är liksom lite expert på det. Det är det jag har jobbat med i massa år. Jag är skitbra på att hjälpa till. Man får skryta. Liksom. Men jag kan det här ganska bra. Det gäller verkligen att sätta ett bra mål. Det gäller liksom att tok-googla eventsen. Och inte bara eventsen och huvudeventset, utan alla sidoevents, alla invites och alla grejer. Och ska du åka på ett event så är det första året är lika bra att du bara åker. För du vet att du kommer göra bort det. Liksom. Det tar en gång att vara där. Sen kan man göra ett event bra. För första gången måste man bara ringa upp och säga till alla, hej jag är här. Och då vet alla nästa år är du här. Vad bra, då vet vi det. Då hamnar du på alla listor av alla grejer som sker. Första året är det ganska svårt att komma ut med den stora grejen. Men alla sidoevent är minst lika viktiga som huvudeventet. Och det, är liksom, det gäller att liksom verkligen få fram det där. Men titta på alla talare, alla deltagare och alla partners och allting. Och så tokoglar de där och så hookar de dem på LinkedIn. För det är det bästa verktyg som finns. Åker man på de här eventen så är det väldigt kul. Och det är ganska lätt att fastna i det här party-spritträsket. Liksom. Håll er borta från det. Drick alkoholfria drinkar och försök att liksom ducka spriten. Och kör liksom det här riktig business. För det finns jättemånga bra affärer. Man har ingen aning om var den kommer liksom riktigt kring där. Och det gäller också att ta tillvara på den här spontaniteten som sker. För det sker väldigt mycket bra grejer där. Och sen efteråt måste du bara följa upp. Och även något som jag har märkt är att du kan använda ett event fast du inte varit där. Eller ha kontakt med människor efteråt som du inte har träffat. Och det är skitbra. Jag fick några kontakter som kom till mig efteråt. Liksom. Först hade jag som målsättning på eventet att hugga Tencent M&A-killen och Rakuten M&A-killen. Men jag lyckades liksom få tag på vdn på Rakuten. Det är asbra. Vilken bra grej. Och den här killen på John Lindfors på Digital Sky Technology, jag känner inte honom. Jag ville verkligen lära känna honom. Men lyckades jag hugga honom efter eventet. Och efter eventet är lite lugnare. Då har man tid att hugga. Så man kan faktiskt köra eventet efteråt när du har kommit hem. Och det är många som glömmer bort det. Så det är en ganska bra grej. Och LinkedIn, jag älskar LinkedIn. Alla kör vi LinkedIn här. Eller hur? Men här gäller det verkligen att jobba lite på din LinkedIn-profil. Och verkligen ha en så pass bra LinkedIn-profil att människor vill connecta med dig. Det kan liksom, du kan till och med skicka en så här inblindo förfrågan. Om folk ser, fan han känner alla superstars i San Francisco. Den här superhöga chefen i Kina. Han måste vara skitviktig. Så behöver det inte vara. Men det kanske ser ut så på din LinkedIn-profil. Och det är skitbra. Så man ska tänka liksom så här på perception. Och det är superviktigt. Gå in och kolla på din LinkedIn-profil direkt. Och adda inte mycket sån här bad connections, rekryterare, andra som ska sälja in i ett nätverk. Och då lägger de på din waiting list. Det brukar jag. De som man bara ligger där och skvalpar. Så här. Det är ganska bra. Så du måste ha en waiting list. Det är som på kön på Stureplan. Man vill ha en waiting list. Det blir lite viktigare. Det är ingen som ser din waiting list, men det känns ganska bra när du har den. Så det kan du tänka på. Så att och spamma aldrig, utan liksom vara väldigt, väldigt försiktig med kontakter. Så LinkedIn är asbra. Jag går hela tiden och monitorerar mitt LinkedIn-nätverk. Nu ser jag att jag låg på liksom... Jag har gått från plats 117 till 100 av mina 3640 connections. Och det är så här hyfsat bra. Men jag har i alla fall börjat monitorera mycket mer. Och då kan man göra saker för att öka den, liksom, den synligheten på LinkedIn. Och det är ganska bra att tänka på det. Sen är det så här, introduktioner är guld. Så om ni har kontakter, håll i dem och kör upp dem på ett bra sätt.
Här fick jag en sån här schysst introduktion. Det var liksom från han som är så här leders LGs tech scouting globally. Och då skrev han till en kille jag började träffa. Michael, please meet Thomas, the most important and competent person in Scandinavia you will ever meet when it comes to understanding mobile business and meeting mobile technology companies. His network is unbelievable and he's one of the reasons why I was able to be so active in Sweden during the last years. Och det är ju så här skitbra. Då tänkte jag så här, shit, jag har hela LG helt tväröppet för mig efter den kommentaren. Och Edwin, vi är liksom halvpolare. Liksom. Och då, vi har umgås väldigt mycket i alla fall. Ja, skittrevlig kille. Jag kan väl rekommendera honom. Men det är helt trevligt. När man får de här connections så ska man verkligen tänka på det. Och sen vill jag bara säga så att man ska aldrig underestimate människor som du träffar. Jag hade ett litet kalas i Barcelona. Och det här har bett en kille som heter Farley. Farley, kan inte du bjuda dina superstekare till det här? Han bara, jag bjuder dina superstekare. Och så kom den så här. Liksom, lite sent så kom den här. Så kom lite försiktigt och så knatade han in så här. Han bara, jag ska komma på den här grejen. Och jag bara, ja men fan trevligt att se det. Liksom. Jag tänkte, shit, jag gör den här liksom, herren en tjänst. Så han fick hänga med och han fick sitta på en litet hörn vid ett bord där. Och var med på det här lite så här knapphändigt. Men han var ändå med. Jag hade inte totalt dissat honom. Och så här, jag reagerade aldrig på det här. Men sen så satt jag och läste den här tidningen Forbes. Han hade läst den. Så ser jag att liksom, fan, det är han. Neil Dempsey. Han är liksom på 73:e plats världens rikaste personer i tech. Och han fick inte komma in på ett event. Liksom. Och då säger man så här, fan, shit. Det är liksom, man får passa sig lite hur man liksom bedömer människor. Men man ska aldrig liksom, förutsätta någonting. Utan man ska alltid liksom vara trevlig mot alla. Det tror jag är en riktigt bra grej. Och så jag tror att jag stoppar där. Så har vi liksom hunnit titta igenom alltihopa. Liksom. Håller jag tiden ungefär då? Så det vi har pratat om är lite så här events och trade shows. Strategiska partners, lite venture, corporate innovationssystemet och så lite tips and tricks. Och jag är här för att träffa alla. Och nu har jag inte så mycket kort med mig för de är slut. Jag var på Slush förra veckan. Men jag tar gärna kort eller hookar på ett smart sätt och träffar alla. Jättetrevligt att vara här. Du drog tack. Över, men det var ja, så bra. Sorry. Så du får dra över. Tack. Okay. Vi hade faktiskt inte så mycket frågor mer än att du är kung. Jag har faktiskt här. Är det några som vill åka på CS Las Vegas? Kick-ass event. Så har jag fribiljetter och gratis mötesrum. För alla. Och det är skitbra business event. Det är gratis för alla. Och Anna Caracolia som sitter här i publiken, hon twittrade, vem gör mest affärer för svenska startups? Business Sweden eller Bennich? Och jag säger Bennich. Ja, snälla. Tack. Jag faktiskt har sagt det till bolag som tänkte åka på LeWeb. Och jag sa, åk inte om inte Thomas är där. Vad snäll du är. Ja. Tack. Ja, så att dra nytta av den här mannen. Jag är här bak och minglar om det är någon som vill träffas. Precis. Och vi ska gå raskt vidare till... Du ska få en choklad kartong till mig. Härligt. Ja. Tack.